Lofas damfinal, historiska, den allra första, har precis avslutats. Och Colansö står som slutsegrare. Jag står här med matchhjälten Denise Segerqvist som gjorde båda målen för Colansö. Din känsla så här efter slutsignalen? Jävligt bra. Trodde ni på det här på förhand? Nej, det gjorde vi faktiskt inte. I alla fall inte jag. Jag tror inte de andra gjorde det heller. Ni spelar i division 4 och LFK i division 1, även om de kom med ett lite B-betonat lag. Är du förvånad över att ni stod upp så bra? Ja, det är jag faktiskt. Men jag tycker vi spelar bra, så det var rättvist. Vad är det som gör att ni tar hem den här matchen? Ja, vi var bättre. Jag tror vi var mer heta på gröten. Du gör två mål, två stycken djupledsbollar. Är det sådana mål du brukar sätta? Ja, i princip tror jag. Det är väl att jag är snabb. Ja, du har gjort ett och annat mål under årets säsong. Hur kommer det sig att du är en sån måltjuv? Ja, det var en bra fråga. Jag är lite som Zlatan, tror jag. Eller vill vara. Och är det snabbheten som är din främsta egenskap? Ja, det är inte tekniken i alla fall. Och nu alltså seger i Lofa och en riktig målskytt som du är. Borde inte du spela högre upp i seriesystemet egentligen? Kanske, jag vet inte. Skulle du vilja det? Ja, jag vet inte. Det är ju mer träning och sånt. Man måste lägga ner mer tid också. Det är ju det. Så jag är lite osäker. Har du fått några förfrågningar? Ja. Några du vill berätta om? Nej. Jag ser att du har, ni har firat med lite skumpa här. Får vi se en liten segerdryck på slutet här? Skål! Stort grattis! Tack!